Va? Du med? Ja, då, för fan. Jungfrufärden gick ju väldigt bra, men det hände ju en liten incident i alla fall. Ja, vi hade ju problem med att kylaslangen var lite för lång, så att den tog ju i fläkten. Ja, den skruppar ju i. Vad jävlar! Så den skars ju upp ganska rejält och läckte ut lite kylavätska. Vi har ju kollat på lite köksinredning också. Det finns ju sådana här begagnade kylar med mera. Sen är det ju, hur gör vi med spis och sånt? För det är ju standard. Standardmått är 60 djupt. Optimalt är 40 för oss. För då får vi en köksutrustning på båda sidor. Så det är en fin linje där vi måste känna oss fram vad vi har för behov också. Vad vi behöver. Ja, det finns ju verkligen inte utrymme för onödiga grejer. Bredden är ju en sak, att vi har lite problem med det, men sen så är det ju höjden kanske inte är optimalt heller. Och den är ju för låg som det är nu. Ja, vi är lite för långa. Det positiva är ju att vi blir kortare ju äldre vi blir. Ja, så när vi är pensionerade då kanske vi får plats där inne. Weekday var det första eventet vi gjorde med trucken. Vi hade ju med oss ganska mycket på den tiden. Ett kylskåp från 40-talet. En fet jävla grill. Fan, fin den är. Eller? Så att det var ju kanske totalt ett ton. Vi bantar ner lite sen dess i alla fall. Fäste kom likväl. Ja. Jag kan dricka en öl också. Efter att ha spenderat några veckor i Mexiko, letat efter en välrullad, smaskig taco, så behövde jag bara åka till Alby, där tacotrucken står parkerad. Men det känns ju som att hela den här processen har varit en jävligt bra skola
för oss båda. Där vi har lärt oss jävligt mycket om hur vi ska göra det här. Och för mig känns det som att vi är redo nu att ta det till nästa nivå. Fan, vi måste köpa en sån mandolin. Eller vad heter det? Heter det mandolin? Mm, till löken. Ja. Istället för att stå så här. Det är mycket hackande alltså. Jävla vad vi hackar. Ja, det är ett par timmar. Fy fan vad mycket hack. Vi måste ha en varsin mandolin. I halster så här. Så det går fort, ja. Allt går att laga med en taco. Taco hej. Taco hej.